Hjärtligt välkommen till Vikingstadion i idylliska Göteborgen, rätt utanför Stavanger centrum. Har varit blå himmel och sol i hela dag. Och framdeles pent varm, men temperaturen är självklart i färd med att krypa neråt. Så är vi klara till att starta. Ska skruva mot tillbaka så stolpe har det varit de sista gångerna. Och så denna gång är det, där sitter man Lena och det är 4-0 som förar Vikingens på hjemmebana. Och det måste man komma för pressen i sista minuterna har varit solid. Strålen slått Jonas Park och jubel bryter lös på Vikingstadion. Björn Ahls första scoring. Ett flott inlägg och det bra försök, men en liten halvmeter för högt. Ja, börjar att visa tänderna nu, Viking. Och det är inte så väldigt långt innan att Guan träffar där. Sån dålig utgångspunkt för fast fotboll, så som det är, där är Flo också, blåser den in! Oj, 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 Ulrik Flo! Och därmed så gör han det ingen väl väntat, somlar upp och utlänglar i starten av andra omgång. Ja, Jarstein är missförnöjd med försvarsspelarna sina, kommer ju nästan utifrån ingenting. Håvard Sigurdsson, där är Håvard Flo och bankar in sin åttonde scoring för säsongen. Ernst Gård. Torne Olsen. Och så är skuddet där i går! Och då är bankarna lös. Det är Vidar Nisha som kommer in och sätter den. Hans sjätte scoring för säsongen. Och det må ju kunna karakteriseras som ett gott bytte från Jonabra. Vidar Nisha stång in och Viking har de tre poängerna. De önskar sig i lomman. Och där är det slut på Vikingstadion. Det blev tre poäng till Viking. Sogndal gav absolut Viking kamp och fullt på höjden i stor.